Hej och välkommen till Felix recenserar och det blir dags för avsnitt 3 av Ombergs julsaga. I dagens trollbus får vi träffa en snubbe som ska hänga upp julgransbelysning, men trollen, de busar för mö. Nej, trollen, nu får ni lugna ner det här. Jaha. Blir du alltid drabbad av trollbus vid opassande tillfällen? Då har vi en enkel lösning. Trollbuster 2000. Det senaste inom antitrollbus-teknologi. Placera den vid dörren och tryck på play så spelas alla Petra Erikssons hits. Trollen kommer aldrig tillbaka igen. Det kan vi lova. Jaja, efter att ungarna har käkat lite sticker de till hamnen för att hänga med morfar och Lasse. Men de blir stoppade på vägen. Hej barnen! En vit skåpbil stannar helt omotiverat vid några ungar. Börja bara detta. Hej Anvar, hur går du med pizzerian? Ja, den är jättebra. Jag ska vara i tävling med Camilla också. Vad kul, vi ses! Ja, vi ses. Hej då! Oj, vilken naturlig dialog och vilken organisk situation ni fick till. Den räddes ju i alla fall av lite riktigt guldskådespel. Ja, den är jättebra. Jag vet inte riktigt om ni lade märke till det, men återigen är myggsladden astydligt i bild. Någonting säger mig att det här kommer vara långt ifrån sista gången vi får se det, så vi får skapa en counter för att räkna alla gånger det händer. Kul att Anna ska vara med i gröttävling. Ja, jo, det lät ju verkligen som att du tyckte det var kul. Vi får se ett gäng som ska vara ondingen och hans familj stå vid vattnet med en skakig bild. Det ser typ ut som att de försökt stabilisera det lite i efterhand. Det ser väldigt weird ut i alla fall. Ser ni berget där borta? Jag har just köpt det. Cool, pappa. Ja, jo, alltid en bra idé när folk ska säga saker i kör. Väldigt naturligt ju. Bra sagt, Felix. Jag har ett berg. Ja. Omberg, det är mitt. Jag bara sätta en kråka på ett papper, sen så allt klart. Ja, det är så uppenbart dubbat när han käkar banan och pratar samtidigt. Antar att det var lite för äckligt annars. Omberg, det är mitt. Jag ska bara sätta en kråka på ett papper, sen så är allt klart. Och bara så ingen ska undgå att han är ond, bara står han där och skrattar ondskefullt en stund. Tydligen står någon random snubbe med kikare och kollar på dem. Han borde stå rätt nära dem för att se medaljen så här tydligt. Och för att få till den här vinkeln måste han ju nästan stå i vattnet. Men okej, han ska rapportera det till någon. Medaljen, det här måste jag rapportera. Hallå polisen, det är någon som har ett fult halsband i Omberg. Åh fan, vi skickar hela Säpo. Dessutom, vad är det för fel med ljudet i den här serien? Det här måste jag rapportera. Det låter ju som att någon står vid micken och prasslar med godispapper. Ondingen kastar sitt bananskal som sen ligger på ett helt annat ställe. Hej Lasse. Hur gick det för morfar? Är han här? Gillar han står och stirrar ner i vattnet? Ja, jag är morfar. Ja, jag dränkte honom precis. Men då slår Chekhovs teleporterande bananskal till. Björn, han gick för att blåsa i hornet. Kom, ska jag visa er på kartan. Wow! Wow, sicka stunds de får till. Wow! Åh, han är alldeles delfrusen! Och det är bara Lasse som vet vart morfar är. De levererar ju cliffhanger på cliffhanger här. Hur ska det gå? Det var allt för idag. Vi ses imorgon med ett nytt avsnitt. Och då kommer trollen busa med Doggy Doggelito. Och Socialstyrelsen kommer tipsa om olika övningar man kan göra på morgonen för att bli piggare. Missa inte det! Nu har jag faktiskt dolt myggan på en gångs skull. Liksom. Tänk om vi hör en sån myggkamp på Felix. Den skulle inte vara nordig den alltså.